idag hade jag tänkt göra en unboxing-video. Och det här är inte vilket paket som helst, utan det här är från Dolly Styles hemsida. Yay! Och jag la ut en bild på Instagram för några dagar sedan, kanske två dagar sedan. Och frågade vad ni trodde att det var i den här. Och nu kommer ni få svaret på det. Så vi öppnar så får ni se. Det är jättespännande. Tada! Molly's t-shirt. Och så något litet papper här. Det här såg det ut. Och jag älskar den här t-shirten. Alltså den är så fin. Den är så fin. Och jag hoppas verkligen att den passar nu. Men den ska göra det. Kolla. Wow. Kolla så fin. Och det ser ut som att den är lite stor. Kolla. Den ser ju lite stor ut. Men vi får väl se om den passar. Den borde göra det. Och kolla alltså. Det står Hippo Style. Och så är det en liten... Vad heter det? Flodhäst. Alltså hippo är flodhäst på engelska. Och så står det en sexa där. Och så står det Molly. Så här ser den ut på. Och den är jättefin. Kolla. Och den passade verkligen perfekt. Alltså den är inte för liten och den är inte för stor liksom. Så den passar verkligen perfekt. Och ja, så här ser den ut på. Jag har hängslebyxor så det är lite svårt att visa. Ser lite roligt ut. Och jag blev verkligen jättenöjd. Alltså jag tycker den är hur fin som helst. Alltså det är samma rosa som på mitt täcke bak, som på mina kuddar, som min peruk typ. Kanske inte som peruken, men nästan. Alltså det passar så bra tillsammans. Jag kommer på mig denna varenda dag typ, för att den är så sjukt fin. Och den var jättemjuk och jättebra material känns det som. Alltså den är mycket mjukare och skönare än en vanlig t-shirt. Känner jag helt klart. Alltså den är typ som en pyjamaströja ungefär. Fast ännu skönare. Alltså seriöst. Vad har de gjort med den? Den var jättemjuk. Alltså jag älskar den. Alltså den kostar typ 250 tror jag. Eller 249. Men det låter kanske lite dyrt för. Och det låter kanske lite dyrt för en t-shirt. Men jag tycker helt klart det var värt det. För det, alltså den är jättefin. Och sen så känns det som att det är jättebra kvalitet. Och den är väldigt, väldigt mjuk och skön. Jag hoppas ni gillar den här videon och så ses vi i nästa. Hejdå!